Hej allihopa och välkomna till det här webbinariet på Hållbarhetsveckan som kommer handla om upphandling som bidrag till socialt hållbar näringsliv och arbetsmarknad bland annat. Det är rätt så lång titel men jag tror ämnet i sig är väldigt intressant förhoppningsvis. Vi som står här och kommer hålla i till de här samtalen och det här webbinariet idag är Jimmy Suck som är näringslivsutvecklare på kommunkontoret och bredvid mig har jag Pia Forsberg som är utvecklingssekreterare på socialförvaltningen med arbetsmarknad som i fokus just nu. Precis. Och i det här första passet, vi kommer ju ha 2 pass just i den här inledande sektionen eller segmentet. Och det kommer handla om lite grann hur vi i Lunds kommun jobbar med socialt hållbart näringsliv och arbetsmarknad. Och lite grann hur andra gör. Och sen kommer vi djupdyka lite mer i just upphandling som verktyg. Men Pia, vad är det mer kring upplägget? Ja, nej, det är väl ungefär det. Nu sa du att vi börjar med att ge en bild av hur Lunds kommun har formulerat sina mål vad gäller hållbarhet inom arbetsmarknad och näringsliv. Och hur vi jobbar med arbetsmarknadsinsatser idag. Och sen som sagt, i fokus står ju upphandling med sysselsättningskrav. Vad är det för någonting och hur kan det användas som ett verktyg i en lokal arbetsmarknadspolitik? I Lund har vi ju ännu inte använt oss av det här verktyget riktigt, men det har man i Göteborg. Och därför har vi bjudit in Anna Jansson från Göteborg som jobbar med social upphandling och har gjort länge. Jättespännande ska bli att få ta del av hennes erfarenheter. Och sen till sist så samlar vi några gäster i ett panelsamtal på just temat upphandling med sysselsättningskrav och socialt hållbar arbetsmarknad och näringsliv. Ja, så gör vi. Så gör vi. Då kör vi igång första segmentet. Ja, då börjar vi i Lunds kommuns program för social hållbarhet 2020-2030. Det är ett program som antogs av kommunfullmäktige i augusti 2020. Och syftet är att ha ett styrdokument som syftar att skapa jämlika livsvillkor och förverkliga mänskliga rättigheter för alla som bor och arbetar i Lund och verkar i Lund. Ytterligare ett syfte är att inspirera andra aktörer som lärosäten, Lunds universitet, näringslivet och civilsamhället till samverkan och dialog om ett socialt hållbart Lund. Ett av programmets 6 prioriterade områden är arbete och sysselsättning. Och vi har bett Ulrika Dagård som är samhällsstrateg och med ansvar för social hållbarhet och mänskliga rättigheter i Lunds kommun att presentera programmet för oss och ge en kort introduktion till det här webbinariet. Välkommen Ulrika. Tack så mycket. Vi har ju jobbat med implementeringen av det här programmet nu under egentligen 2,5 års tid nu sedan kommunfullmäktige tog beslutet. Och det ingår egentligen i ett paket där vi jobbar med hållbarhet på 3 nivåer. Så vi jobbar med social hållbarhet, vi jobbar med ekologisk hållbarhet och ekonomisk hållbarhet. Och sen så har vi ju kopplat till programmet så har vi en hel del olika planer som beskriver vilka aktiviteter som vi ska göra för att kunna uppfylla målen i programmet. Och om vi tittar på målområdena som finns i programmet då har vi 6 olika målområden och de är demokrati, utbildning, lärande, levnadsvanor, arbete och sysselsättning, boende, närmiljö och jämställdhet. Och då pratar vi om jämställdhet mellan kvinnor och män. Men om vi tittar på arbete och sysselsättning som det här webbinariet handlar om så är det också ett stort och prioriterat område i programmet. Och det handlar helt enkelt om att skapa möjligheter till arbete för människor som står långt ifrån arbetsmarknaden. Och i målet ingår också kommunens egna interna arbetsmiljö där vi jobbar med att förbättra arbetsmiljön för våra anställda på olika nivåer. Så det handlar om att alla förvaltningar, alla kommunens olika delar ska vara delaktiga under det här målet.
arbete och sysselsättning på sitt sätt och på olika sätt. Ja, för att främja möjligheter till arbete för människor som behöver ha egen försörjning. Vilken betydelse tror du ett sånt här program har, ett sånt här styrdokument för den kommunala verksamheten och för kommunen i stort? Alltså det har jättestor betydelse för det är inte så att vi inte jobbade med de här frågorna innan programmet fanns. Men sen 2020 så upplever jag att det har blivit det här ramverket som programmet är. Det har bidragit till att det har blivit ett stort fokus på frågorna och människor är intresserade, både förtroendevalda och tjänstepersoner. Men det har även betydelse på grund av att vi samverkar så mycket med externa aktörer. Till exempel vi samverkar med universitetet, vi samverkar med näringslivet och vi samverkar med civilsamhällets organisationer. Så frågorna har kommit i fokus på grund av programmet ännu mer, vilket är jätteroligt. Tack så mycket. Ja, tack Då själv. går vi vidare i programmet. Tack. Det var Ulrika Dagård som berättade om programmet för social hållbarhet för Lunds kommun. Så Lund har alltså ambitiösa mål för inom arbetsmarknadsområdet. Och det pågår också många projekt och insatser, åtgärder för att hjälpa de som står långt ifrån arbetsmarknaden, olika grupper, och hitta väg till sysselsättning genom samverkan mellan kommun, näringsliv och civilsamhället. Jessica Persdotter Keding är biträdande verksamhetschef på socialförvaltningen och den som är ansvarig samordnare för arbetsmarknadsinsatserna i Lunds kommun, inte bara inom socialförvaltningen. Hur jobbar Lunds kommun idag med arbetsmarknadsinsatser, skulle du vilja säga? Kommunen jobbar med aktiva insatser som då ska främja att fler Lundabor blir självförsörjande. Vad är aktiva insatser? Ja, det är bland annat så är det ju enskilda verksamheter på olika förvaltningar. Socialförvaltningen och arbetsmarknadskonsulenter, det finns SFI-undervisning, utbildningsförvaltningen har. Men sen jobbar vi också förvaltningsövergripande för att möjliggöra praktikplats och kommunala arbetsmarknadsanställningar, så behöver vi ett samarbete mellan förvaltningarna som vi är i full gång med just nu. Utöver det så pågår det arbetsmarknadsprojekt som är externfinansierade, FINSAM och ESF. Och slutligen så är det ju också ett samarbete med externa aktörer. Till exempel Arbetsförmedlingen och ideell sektor. De här insatserna, för vi kommer ju sen att prata om upphandling som ett verktyg som vi kan ha i vår verktygslåda för att skapa arbetstillfällen och så. Vilka andra verktyg har vi att jobba med? Jag vet att det är mycket fokus på arbetsmarknadsanställningar med stöd till exempel. Det stämmer att man kan få en anställning inom kommunen, en arbetsmarknadsanställning inom kommunen. Men också praktik kan ju vara en arbetsförberedande insats. Och mycket samarbete med utbildningsförvaltningen i form av att stödja och vägleda Lundaborna till utbildning. Och det här projektet du nämnde, ESF och FINSAM-projektet, vad är det för någonting? Det är projekt IRIS. Det är paraplynamnet. Vi har 3 delprojekt i Lund som riktar sig mot unga vuxna som varken arbetar eller studerar. Det andra är riktat mot SFI-studerande som har svårigheter att klara SFI-undervisningen, som får stöd för det med fokus på arbete. Och det tredje projektet är ett jobbspårsliknande insats där det finns ett behov av kompetensförsörjning inom vård- och omsorgsförvaltningen. Och resten av det här webbinariet kommer då lite mer fokuserat att handla om upphandling med sysselsättningskrav eller sociala hänsyn. Och det kommer då bli kan komma att bli ytterligare ett verktyg i din verktygslåda. Så är det, absolut. Toppen. Tack så mycket Jessica. Tack så mycket.
Titeln för det här webbinariet är ju Hållbarhet inom arbetsmarknad och näringsliv. Hur det lokala näringslivet kan involveras är någonting som Jimmy Suck just nu utreder via ett projekt som man kommer att berätta om, men även i sin roll som tjänsteperson på enheten för social... Avdelningen för hållbar tillväxt. Avdelningen för hållbar tillväxt. Du får presentera dig själv, Jimmy, igen i din roll nu då. Absolut. Jag jobbar ju som näringslivsutvecklare vid avdelningen för hållbar tillväxt och vi sitter ju på kommunkontoret. Vi behöver inte gå in i för mycket organisationstekniskt så, men näringslivsenheten sitter ju också där. Och i det här projektet har vi ju fått möjlighet att jobba med socialt hållbart näringsliv och arbetsmarknad. Vilket är en väldigt lång titel på ett projekt. Men det ramar verkligen in vad vi försöker fokusera på just i det projektet. Så att, och där ska vi försöka föra in ett näringslivsperspektiv på de här frågorna helt enkelt. Vilket inte har varit jättegenomtänkt om man säger så. Men det är någonting vi verkligen vill fokusera på mer. Och där tar ni det breda perspektivet i projektet som då också, ska vi säga, finansieras av Finsam Lund. Finsam som alltså är en samverkansverksamhet mellan kommun, precis, samordningsförbund, Arbetsförmedlingen och Försäkringskassan. Bland annat, precis. Det vill säga de starka intressenterna i det här. Vad skulle jag säga? Jo, där tar ni det breda anslaget liksom på hållbarhet och olika former av lösningar. Kan du berätta lite mer? Vad kan det vara för slags lösningar? Precis. För att det är lätt att man hamnar och fokuserar endast på till exempel specifika verktyg som upphandling, som vi kommer att prata om mer sen, handlar om. Men med det breda anslaget så menar vi det här med vad är omställningen som behöver ske socialt för att vi ska få till en mer hållbar arbetsmarknad. Och då måste man titta på hela spektrat av olika typer av lösningar. Och då kan man till exempel prata om sociala företag också. Man kan prata om omställningen av näringslivet i stort till mer social hållbarhet och använda verktyg ur den aspekten. Så vi försöker liksom lyfta blicken lite grann i projektet och det är ju många olika typer av verktyg och det kan vara lite förvirrande att jobba med det. Men det är just därför vi också behöver det här projektet för att kunna samordna alla de här typerna av verksamheter. Så vi kan prata till exempel också om inkubatorer inom socialt företagande, socialt entreprenörskap, social innovation. Så det är en salig röra och titta på det så lite allmänt. Och näringslivets roll då, specifikt? Ja, i det här fallet så kan vi prata om väldigt många olika typer av näringsliv. Men att göra det enkelt så har jag ju valt att i projektet fokusera på dels omställningen av befintligt näringsliv till mer social hållbarhet. Men vi tittar också såklart på social entreprenör, socialt företagande som ibland ligger väldigt nära civilsamhället. Men näringslivets roll är ju till exempel att skapa upp platser till exempel för arbetsträning i det här specifika fallet. Men det kan också vara att titta på nya typer av lösningar och sociala innovationer tillsammans med näringslivet. Det kan handla om att vara rådgivare också för sociala entreprenörer, öppna upp egna typer av acceleratorer inom sociala verksamheter och så vidare. För tidigare har näringslivet bara jobbat till exempel kanske med det man kallar CSR, Corporate Social Responsibility, som kanske handlar mer om leverantörskedjor och dylikt. Men om vill man att de ska ta med aktiv roll i skapa social hållbarhet så måste man ha lite fler perspektiv och fler verktyg. Och på samma sätt kommunens roll. Hur kan kommunen samverka och utveckla tillsammans med näringslivet? Precis, och det är en grej som vi undersöker mycket i det här projektet. På senare tid pratar man mycket om socialt företagande och sociala företag som en del av lösningen till välfärdsproblematik och utmaningar i allmänhet. Och kommunen har ju rådighet att stötta till exempel i ditt uppdrag med att stötta utvecklingen av eller uppstarten av sociala företag. Men kommunen kan också arbeta i frågor som berör finansiering, till exempel via upphandlingar. Och det är därför det knyter an så väl till hur vi kan samverka med näringslivet. För det är inte bara så att man kan lägga ut en upphandling till exempel och sen be
näringslivet komma, utan man behöver ha den här dialogen med dem hela tiden. Och i den samverkan är det då vi får till bra lösningar som inte bara är upphandlingsförfarandet utan liksom behovsorienterade lösningar tillsammans med näringslivet. Där måste man bli tydligare med näringslivet om vad man förväntar sig av det. Så att det är ju en del. Sen kan vi ju från näringslivsutvecklingshåll arbeta som vi gör med andra typer av branscher. Till exempel om vi tar life science i Lund så jobbar vi med klusterorganisationer. Och sådana klusterorganisationer finns ju inte inom social innovationer som det finns inom life science. Men det betyder inte att vi skulle kunna titta på möjligheten att starta den typen av verksamheter i Lund. Och det gör vi till exempel som näringslivsutvecklare. Ska vi stoppa där så länge? För nu kommer du att fortsätta att träffa nya gäster. Nu går vi över till att resten av webbinariet handlar om ett specifikt verktyg. Upphandling med sysselsättningskrav. Och där kommer du att träffa våra nästa gäster. Precis. Tack så länge. Tack själv. Hej allihopa! Nu går vi över till det här med just upphandlingar med sysselsättningskrav som är dagens tema helt enkelt. Och det är ju en liten, som vi nämnde lite grann, en salig röra kan man tycka. Så därför har vi valt att bjuda in Erik Åtsell här från vårt kommunkontor. Och du är ju upphandlingsjurist och jobbar med de här frågorna. Så vi kan ju börja där helt enkelt, för att poängen lite med det här segmentet är att vi ska få lite ordning på de här olika typerna av verktyg som ibland kan hoppa in och ut i olika sammanhang. Men vi börjar med den första helt enkelt. Vad är upphandling med sysselsättningskrav, Erik? Ja, sysselsättningskrav, det brukar ju vara, alltså det ryms inom paraplyet social hänsyn i offentliga upphandlingar. Social hänsyn kan ju vara en rad saker kopplat till hur man kravställer. Det kan vara arbetsrättsliga villkor och så vidare. Men just när man pratar om sysselsättningskravet så brukar det vara att man ställer ett krav i sina upphandlingar gentemot leverantörsmarknaden om att leverantörerna ska kunna exempelvis ta emot x antal praktikanter eller så under det avtalet som man upphandlar. Och på så sätt så får man en möjlighet från kommunens sida då i vårt fall att kunna få in folk eventuellt på arbetsmarknaden som har stått utanför arbetsmarknaden genom att leverantören tar emot de här personerna då på praktikplatser eller vad det nu kan vara. Just det. Precis. Sen så ska man komma ihåg att det finns ju de upphandlingsrättsliga principerna och då framförallt i det här fallet proportionalitetsprincipen styr ju också mycket i vilken omfattning man kan ha med sådana här krav i en upphandling. Precis. Och vad är det för skillnad nu då när man upphandlar med social hänsyn kontra till exempel om man ska jobba med reserverade upphandlingar? Reserverade upphandlingar, det är också en typ av social hänsyn kan man säga. Men reserverade upphandlingar är egentligen ett lagstadgat sätt i upphandlingslagstiftningen, oavsett om vi är i LOU eller annan upphandlingsrättslig lagstiftning, att kunna positivt särbehandla vissa leverantörer. Det kan man ju generellt sett inte, för att man har ju lika behandlingsprincipen som är liksom det övergripande i offentlig upphandling. Men om man jobbar med reserverad upphandling, då kan man liksom vända sig till specifikt skrå av leverantörer då på marknaden. Och då skulle jag säga att det man ska ha i åtanke är det ofta att det ska man kanske använda när man har ett specifikt syfte att uppnå någon typ av social hänsyn. För reserverade upphandlingar, då går det mot en typ av skyddade verkstäder kan man säga. Och då kan det vara att syftet ska vara att man ska nå aktörer som jobbar med personal som annars hade varit kanske långt ifrån arbetsmarknaden. Det kan vara folk med funktionsvariationer eller nyanlända eller liknande. Och då finns det ett krav på de här leverantörerna att de ska ha minst 30% av de som så att säga jobbar inom den här då skyddade verkstaden ska vara då människor i den här kategorin som är långt ifrån arbetsmarknaden. Just det. Och då är det om man till exempel pratar mycket om sociala företag, att det är de som binder upp sig på sådana här reserverade upphandlingar. Stämmer.
Mm. Och vilka är det då som kan upphandla med social hänsyn eller upphandlas? Alltså egentligen när det gäller social hänsyn, om vi pratar sysselsättningskrav, så är det ju det är egentligen upphandlingsföremålet skulle jag säga som styr om det är lämpligt och proportionerligt att föra in sysselsättningskrav. Om man har väldigt specialiserade tjänster exempelvis, då kanske det är svårt att ha med krav på att leverantören ska ta emot praktikanter eller kanske till och med då kunna anställa. Medan som man har en annan typ av tjänster där kanske det inte kräver fullt så avancerade eller långa utbildningar och så, då kanske det är lättare att ställa den typen av krav. Ja, och när det gäller reserverade upphandlingar så är det ju egentligen där det finns den typen av organisationer som redan liksom etablerat arbetar med människor som har varit en bit utanför arbetsmarknaden. Precis, för vi diskuterar mycket det här, vem är det som köper vad och hur går det till liksom. Så om man säger så här att upphandlingar med social hänsyn eller sysselsättningskrav sker ju mellan flera förvaltningar. Till exempel att socialförvaltning köper arbetsträningsdelen och serviceförvaltningen då köper själva tjänsten som ska utföras. Och sen placerar man då arbetstränade ute hos leverantören. Ja. Exakt. Stämmer. Och reserverade upphandlingar är då? Reserverade upphandlingar är ju generellt, då är det riktat mot aktörer som i sin tur arbetar med människor som har varit en bit från arbetsmarknaden. Och vem gör en reserverad upphandling på kommunen? Förlåt? Vem är det som gör reserverad upphandling på kommunen? I dagsläget vet jag inte om vi har någon reserverad upphandling, men det är samma sak där. Att det gäller ju som i vanlig ordning att ha ganska god koll på hur marknaden ser ut. Vad finns det för aktörer och vad finns det för organisationer som har en nära kontakt med de här människorna som man vill nå i så fall. Precis. Men jag vet att exempelvis i närliggande kommun i Malmö stad så vet jag väl man har jobbat en del med liknande, och då finns det ju organisationer som ju har till syfte att få in nyanlända och så på arbetsmarknaden, och då har ju upphandlande myndigheter en möjlighet liksom att positivt särbehandla om det är lämpligt för upphandlingsobjektet. Just det. Och det var just det som var frågan. Vem är den upphandlande myndigheten? Är det deras motsvarande socialförvaltning då som kör? Det här beror på om man ser det. Det här är ju egentligen en annan typ av fråga, vad som är en upphandlande myndighet. Men generellt sett så kan man ju säga, alltså om vi pratar Lunds kommun så menar jag ju att Lunds kommun är ju som huvudregel en upphandlande myndighet egentligen. Och sen så kan det finnas undantag från det, att det finns så att säga fler upphandlande myndigheter inom den så att säga upphandlande myndigheten. Och då pratar vi egentligen om det som i lagstiftningen kallas för egna operativa enheter. Så. Men skulle vara socialförvaltning vara en sån operativ? Skulle kunna vara det eventuellt, ja. Ja, eller kommunkontoret. Ja. Om vi ska röra till det väldigt kort här. Vad skiljer sig detta från en IOP? Ja, det är egentligen en ganska stor skillnad. Sen vet jag att det är ganska populärt att man pratar om IOP och i liksom samma andetag som man pratar om de här frågorna och upphandling. Och man tänker ofta att men det är ju ungefär samma sak. Men i min värld är det verkligen inte det faktiskt. Och det vill jag trycka på. För att en IOP, ett idéburet offentligt partnerskap, det ska ju egentligen inte vara någonting som man använder för att ombesörja någon typ av behov vi har, alltså av en tjänst eller liknande. Ett IOP är ju en möjlighet att ha en samverkan mellan oss som kommun och en idéburen organisation för att uppnå ett gemensamt mål. Så det får liksom egentligen inte vara en typ av tjänstekontrakt. För är det någonting som är upphandlingspliktigt, då får man inte lov att genomföra det som en IOP. Och det jag vet att det är ofta att man sammanblandar detta lite grann. Men det är viktigt att hålla koll på vad som är vad. En IOP syftar ju till, som jag sa innan, samverkan är viktigt. Det måste vara ett allmännyttigt ändamål. Och det här kontraktet som man sedan upprättar då mellan de här, om det nu är kommunen och en specifik organisation, det får inte ha liksom karaktären av ett typiskt tjänstekontrakt, för då är det förmodligen en upphandlingspliktig tjänst. Exakt. Ja. Superbra, Erik. Jag hoppas ni som tittare har fått lite mer ordning på det här. Vi kommer fortsätta jobba med att förtydliga vad de här typerna av verktyg är. Liksom. Men nu vet ni i alla fall åtminstone var vi hamnar idag i de här samtalen.
Så jag tackar dig Erik så länge, så Tack. ses vi senare på panelsamtalet. Absolut. Nu har vi kommit fram till vår enda gäst som inte är från Lund, Anna Jansson som kommer ifrån Göteborg, där du är specialist inom social hållbarhet och tillhör de som jobbar med upphandling med sysselsättningskrav. Vi är jätteglada för att du är här idag. Tack. Vi vill lära oss massor och höra mycket. Så jag tänkte helt enkelt att vi kastar oss in i att be dig berätta hur kommer det sig att Göteborgs stad jobbar så intensivt och genomgripande med upphandlingar? Jag tänkte att jag skulle börja göra en liten tillbakablick. Först, man började jobba med social hänsyn i upphandlingen redan 2013. Och då gjorde man det i skarpt läge faktiskt, även om man bara testade det. Och under tiden så jobbade man också fram en modell för att se hur man skulle kunna liksom arbeta med detta. Och den blev så pass lyckad tyckte man, så att redan 2016 i februari så tog politiken ett beslut om att så här ska vi jobba. Vi ska jobba med att ställa sysselsättningskrav i våra upphandlingar. Och då fick man ju direkt ett politiskt mandat att så här är det. Men då vad man också gjorde då var att man inrättade en stödfunktion i staden. Och den låg då över 2 förvaltningar. Både arbetsmarknad och vuxenutbildningen, där mina kollegor idag jobbar. 3 stycken, men det är 2 tjänster där. Och sen så är det jag då som jobbar inne på inköp och upphandling, som också är en förvaltning. Och som jobbar med att ställa krav i upphandlingar. Så det här var ju ett viktigt led i för det arbetet vi skulle kunna lägga som vi har jobbat med sen. Och det gjorde också att vi kunde jobba ut mot alla förvaltningar och bolag på ett helt annat sätt. Och vi kommer beröra både stödfunktionen och riktlinjen sen. Men vad man också gjorde då var att man också började liksom skrev fram en riktlinje för hur vi skulle jobba i staden med det här kring och la in det i inköp och upphandlingsriktlinjen. Så det politiska mandatet manifesterar sig eller konkretiseras i en riktlinje, kan man säga så? Ja, i slutändan gjorde det. Man hade ju vi hade ju också en del budgetingångar i början där man liksom till exempel direkt nästan startade med att lägga in krav i budget på att man skulle 50% av alla tjänsteupphandlingar i staden skulle ha någon typ av sysselsättningskrav i sig. Nu är det så här att vi i Göteborg jobbar bara med reella anställningar till skillnad från många andra kommuner och så att för oss så var det ju det som gällde liksom. Men här var det ju liksom så att vi hade både budgetdelar och det här då riktlinjen som vi kunde följa där det fanns. Och det gjorde ju att när vi sen jobbade ut mot förvaltningar och bolagen så kunde de också se vinningen. Att när stödfunktionen kom ut och jobbade, att här kan de hjälpa oss att verkställa de här budgetkraven eller att vi följer den riktlinje som finns. Så ett mandat är ju viktigt helt enkelt. Ja, precis. Vilken betydelse skulle jag ha frågat, här är jag precis tänkt fråga, vilken betydelse har den här politiska enigheten, om det nu var helt enigt? Fanns det motstånd från förvaltningar och bolag som kunde överbryggas med hjälp av det här eller? Alltså det här är ju svårt. Vad man insåg i många förvaltningar och bolag var så här att man hade ju inte upphandlare som hade kompetens på alla de här områdena. Och så man såg ju i vissa fall det som en avlastning. Och i andra fall så tyckte man att det var svårt och det skulle bli extra moment och sådär. Och då handlade det ju om att som stödfunktion då, eftersom vi hade det, både mandatet och möjligheten att stötta dem hela vägen, så var vi ju tvungna att försöka brygga över och skapa en tillit och se att men vi gör det här för er. Vi omhändertar det här hela vägen. Och på motsvarande sätt, hur lätt eller svårt var det att få med sig det lokala näringslivet? Ja, alltså till en början så var det ju liksom lite kantigt och det var svårare. Men ju mer åren går här nu
så är det ju också så här att vi ser ju att näringslivet idag ställer ju den här typen av krav på varandra när de upphandlar varandra. Liksom. Så att till exempel så jobbar vi också med markanvisningar inom staden och där vi har social hänsynkrav där vi stöttar då istället de som blir markanvisade att ställa krav. Och då, där har vi ganska mycket förfrågningar kring våran byggande näringsliv runt omkring i Göteborg att ställa den här typen av krav. Och vi kan också se att vi har leverantörer till staden idag som vänder sig till stödfunktionen direkt när de har fått ett krav på sitt bord och vill ha stöd med att hitta en rekrytering. För de har insett att det kan vara ett sätt för dem att slimma sina liksom kostnader för att rekrytera. Det är dyrt. Det tar både tid och kostar. Nu har du nämnt stödfunktionen flera gånger och jag ska be dig beskriva den lite också för den blir ju jätteintressant för oss här i Lund och lyssna lite till hur ni har lagt upp jobbet där. Jo, stödfunktionen är ju då, det var ju det här beslutet man tog där i februari 2016 att man ska jobba då på tvären över 2 förvaltningar. Och den blev förlagd på min förvaltning på inköp och upphandling. Och tanken är då att när man jobbar så jobbar man de som jobbar inne på arbetsmarknad och vuxenutbildningen, de ska matcha personer. De tittar på de kravställningarna jag har tagit fram och sen så matchar de personer mot de kravställningarna i samråd och samverkan med näringslivet. Och när de gör det också och då kontaktar näringslivet, då är det jätteviktigt att man lyssnar av. Vi ser att ni har en kravställning här. Det är ett skarpt krav eller ett dialogkrav. Hur har ni tänkt er omhänderta det? Att man liksom ställer det som en öppen fråga och ger dem en möjlighet att liksom reflektera. Sen brukar man ta fram en kravprofil eller flera ibland om det är flera anställningar eller att man faktiskt ser att man har ett större behov där man faktiskt kan tillfredsställa flera saker på arbetsplatsen. Och då tar de med sig det, hur det ser ut på deras egna avdelningar inne på arbetsmarknad och vuxenutbildningen. De tittar på andra samverkanspartner som det kan vara liksom Arbetsförmedlingen eller vi jobbar också mycket med Galaxen Bygg eftersom vi bygger mycket som är då byggbranschens egna rehabdel. Och sen så och de händer tar vi det och försöker se och hittar vi ingen då tar vi ett omtag och hittar vi så får de CVs och får ta in dem på intervjuer. Och då intervjuas de på samma sätt som alla andra. Och vi brukar inte berätta faktiskt om någon har med sig ett stöd in utan vi vill att de ska bli bemötta och liksom ses som den individ de är. Om det är så att de sen har ett stöd, då hjälper de som jobbar på Arvux med till att ta fram och liksom skynda på processen med om man har en typ av lönebidrag eller liknande med sig. För att de jobbar så nära Arbetsförmedlingen. De har till och med samma lokaler på vissa ställen. Så det är väldigt bra. Om man då tittar på vad jag gör istället på andra sidan, det är att jag jobbar ut mot stadens förvaltningar och bolag. Jag hjälper dem. De kontaktar mig när de har upphandlingar som de tycker ligger i linje, är tillräckligt stora, har förutsättningar för att skapa någonting. Och fram till för 2 år sedan så jobbade vi bara med tjänsteupphandlingar. Det gör vi inte idag, utan vi jobbar även med varupphandlingar. Tittar på kringtjänster där. Men då är det viktigt att man liksom formulerar kraven efter det. För det ska vara proportionerligt när man jobbar med upphandling. Och sen så skriver jag fram krav för dem. I vissa fall så har de skrivit fram krav själva. Och då tittar vi på så att det liksom är okej. Och då får jag också ta del av det, plocka in det till mig. Och då jag fyller upp all statistik också. Så att jag följer alla upphandlingar vi har i staden. Så att även om vi förra året kanske bara fick ut 84 personer, vilket är ganska mycket på en sån liten enhet som vi är. Och på reella anställningar kan man säga då också. Så får man så kan man liksom också se att
Nu tappar jag bort mig här. Men du, vad bra, för då kan jag skjuta in en fråga. Vid de här 84, vilka grupper är det som har lättast att komma i fråga för de här upphandlingarna? Skulle du vilja säga? Personer tänker du? Som ja, personer, grupper. Ja. Alltså det är ju alla de som tillhör Arbetsförmedlingens utsatta grupper. Alltså det är ju basen. Men sen jobbar vi mycket med lärlingar eftersom det finns ett stort behov av lärlingsplatser. Så att det finns många som faktiskt har gått en gymnasieutbildning men sen inte kommer ut och får sina gymnasietimmar eller sina lärlingstimmar. Så det är också en del. Vi jobbar också mycket med personer, försöker hitta lösningar för personer som har olika funktionsvariationer. Det är ganska svårt. För att ofta ligger kraven på arbetarna som vi blir ganska högt ändå. Och man ska också kunna jobba 100%. Är det många som vill. Och det är också en sån sak som vi ställer i våra upphandlingar. Att det ska vara 100%iga tjänster. Så att det blir ju ändå en viss nivå. Alltså att man ska faktiskt klara det. Så. Är det också särskilda branscher som är vanligare än andra? Ja, alltså den största delen, Göteborg bygger ju som galningar. Så att vi har, det är här det absolut den största delen ligger. Så att det är ju alla typer av hantverkstjänster. Det är även projektledare, det är allt möjligt som har med byggbranschen att göra. Och där kan man ju också jobba på att vi kan fortbilda många. Till exempel för trafikvakter eller skulle man kunna göra. Eller man kan utbilda personer som behöver truckkort. Så man kan ju också liksom se hur det ligger i linje och man kan göra någon enklare utbildning som inte tar så många dagar. Där de kan faktiskt ta ett jobb imorgon. Genom den utbildningen. Liksom. Så ni tar också initiativ till att liksom underlätta matchningen mellan utbud av arbetsplatser och utbud av arbetssökande? Precis. Det är också så här att eftersom vi jobbar då med arbetsmarknad och vuxenutbildningen som den andra förvaltningen heter. De sitter ju både på vuxenutbildningen och på arbetsmarknaden. Vilket gör ju då att de försöker ibland skräddarsy utbildningar när vi ser att vi har något. Eller man har en större leverantör som ser ett behov. För då kan man liksom hitta bra synergier. De kanske behöver utbildad personal. Vi behöver få ut folk. Då kan man ta ett grepp. Då kanske vi får 10-20 personer som kanske skulle kunna matcha de här tjänsterna. Och utbildning är ju aldrig fel. Jättespännande. Men vi ska prata mer lite senare när vi hamnar i biblioteket i ett panelsamtal här på Studio Stadshuset. Men jag tänkte bara någon avslutande fråga. Är det svårt, trögt att jobba med det här för dig i din roll eller är det lätt och glädjefullt? Alltså jag brukar säga att jag har världens roligaste jobb. Så att jag tycker att jag älskar att jobba med arbetsmarknad på det här sättet. Så att jag är lite partisk och jävig. Men det är ju både ja och nej som är allt. Ibland är det fantastiskt roligt och kreativt och folk är på och känner att det här är toppen. Och ibland så är det väldigt trögt och svårt och så. Det är ju väldigt personbundet, så är det ju. Och så tror jag att det är överallt när det kommer så här. Och man tycker olika. Vissa tycker att det här är inget roligt. Och vissa tycker att det är topp. Jag skulle säga att det finns nästan ingen mellanmjölksväg här, utan det är ofta det ena eller det andra. Det är lätt eller standard. Ja. Precis. Jättefint. Vi ska prata mer lite senare. Men tack så länge. Tack. Då har vi förflyttat oss till biblioteket här i Studio Stadshuset och fått in 2 nya gäster. Men kanske någon kommer in just nu i webbinariet, så jag tänkte be er presentera igen Anna och Erik som vi redan har pratat med tidigare. Anna, välkommen. Tack.
Ja, jag heter då Anna Jansson och jag är specialist på social hållbarhet i Göteborgs stad på inköp och upphandling. Det är vi som framförallt jobbar som med ramavtalen i Göteborgs stad. Och Erik? Och Erik Odsell heter jag och jag är Lunds kommuns centrala upphandlingsjurist. Eller jag skulle egentligen önska att titeln var affärsjurist för att betona att det handlar om mer än bara LOU. Men det är min roll. Och bredvid dig sitter... Ja, och jag heter Johan Larsson Boström. Jag är utvecklingschef på socialförvaltningen. Och så har vi också fått besök av... Ja, av Per Persson som är näringslivschef här i Lunds kommun. Jobbar med att dra hit företag till Lund och se till att företagen stannar kvar i stan så länge som möjligt och utvecklas på olika sätt. Ja, mycket välkomna. Och temat är ju då, eller titeln för webbinariet är ju då upphandling med sysselsättningskrav som ett verktyg för att skapa hållbarhet inom arbetsmarknad och näringsliv? Frågetecken. Så min första fråga tänkte jag som kanske framförallt till Erik och Anna, du som har väldigt lång erfarenhet från Göteborgs stad med jobba med upphandlingar och du som kan det här med upphandlingar. Vad ska vi förvänta oss av upphandling som ett verktyg, arbetsmarknadsverktyg? Ja, jag tänker att nu så är ni på väg i eran linda här och kliva på detta. Och jag tänker att en viktig del i det är att liksom inte ha för höga förhoppningar till en början. Upphandling är ett långsiktigt tänk och man behöver liksom resa sin blick och titta ut över horisonten och se vad har man framför sig. Man behöver titta på här och nu och vad som kommer och vilka människor är det som vi ska få med på den här resan. Så tänker jag. Mm. Och jag är jätteglad över att höra dig säga det som jobbar med det här liksom, och har gjort i många år i Göteborg. För jag tror att just förväntningarna är liksom det viktiga, att de är rätt ställda. För om man tror att man liksom med hjälp av ett verktyg som det här då skulle kunna vara ska kunna liksom få en enormt stor pay-off ganska snabbt genom att liksom lägga någonting på näringslivet, då är man lite snett ute, tror jag faktiskt. Att skriva och ställa krav i en upphandling, det är skitenkelt. Det är inte svårt. Det är liksom allt arbete runt omkring det. Vårt interna arbete att liksom lyckas matcha och ombesörja hur vi liksom följer upp för att nå resultaten. Det är det som är det väsentliga. Och att då börja i liten skala så att man liksom faktiskt ser att man får någonting på rull. Det tror jag att om man har rätt förutsättningar och rätt förväntningar, då blir det bra. Jag håller med dig helt här, Erik. Det här är en jätteviktig ingång. Och jag tror också att man tar tillvara på den kompetens som finns i staden. Alltså att titta på där ni jobbar med näringslivet och ni som jobbar med arbetsmarknaden in hos er och se synergierna som det finns däremellan. Vad har ni för behov och hur kan man jobba med det mot näringslivet? Och sen då upphandlingen på det. Hur kan vi ställa krav så de är proportionerliga i förhållandevis till de krav vi ställer och vad är ändamålet? För man ska inte bara ställa krav i upphandlingar för att ställa krav. Det tycker jag är en viktig del. Hur ser du på förutsättningar i Lunds kommun, Per, utifrån detta? Alltså jag tror det finns stora förutsättningar i Lunds kommun. Det finns ju många företag här som är engagerade på olika sätt i olika sociala projekt. Det som vi inte har gjort i Lund, som vi nu diskuterar här, det är ju i våra egna upphandlingar i kommunen. Så att här är vi ju noviser som alla tror. Men jag tror att för att man ska lyckas med det här så är jag nog rätt övertygad som många andra projekt att man har uthållighet. Att det inte ger upp dag ett. För jag tror att man måste liksom lära sig vad det här är. Precis som du är inne på här. Att det är en resa. Ni började 2013 eller något sånt. Och ja, vi får väl se vad vi är om 10 år ungefär i det här. Men jag tror det är viktigt. Jag tror det är viktigt. Och som sagt var, jag är ju inte bekymrad över näringslivet. För de är engagerade på olika sätt i andra projekt. Men kanske inte mot kommunen. Johan, du representerar kommunen och socialförvaltningen som har det samordnande ansvaret
för arbetsmarknadsinsatserna? Ja, nej, men det jag tänker när jag hör det här samtalet, och också jag pratade med Anna här i pausen, det är ju också det här att alltså det här verktyget kommer ju ställa rätt stora krav också på kommunen internt. Vi behöver ju bygga upp en organisation där vi utifrån hur samverkan kommer se ut med näringslivet behöver kunna vara ett stöd dels till de kommunmedborgarna som har behovet av den här typen av anställningar eller praktik eller vad det kan vara, men också kunna ge dem stöd, men också kanske att kunna ge stöd till dem vi samverkar med så att deras risk minskas. Och det är någonting i det samarbetet som jag tänker, det bör man tänka långsiktigt, och där behöver vi lära oss jättemycket. Jag tänker också att en annan del som det här möjligtvis kan ge är ju att vi har jobbat en del med kommunala arbetsmarknadsanställningar på sista tiden här. Men här kanske vi når nya branscher och nya möjligheter för att möta olika behov som finns i näringslivet. Där vi har resurser själva inom de målgrupper vi arbetar med. Det är väl ett hopp kan man väl säga. Mm. Jag frågade innan idag, Anna, vilka branscher som kan omfattas och vilka personer, vilka grupper det här verktyget kan fungera bra för. Kan du berätta lite mer era erfarenheter från Göteborg? Ja, i Göteborg så jobbar ju vi med väldigt mycket med byggbranschen. Så är det ju. Vi bygger ju så det knakar. Alla som någon gång under den här senaste 5-årsperioden har varit i Göteborg hittar inte där de kommer dit igen. Så det är ju våran stora motor. Och dessutom har ju vi kommunala bolag och förvaltningar som jobbar med bygg. Så det blir väldigt stort. Så att här har vi ju en stor bransch, och här har vi också jobbar vi mycket med lärlingar och försöker hitta möjligheter för lärlingar att komma ut på sina lärlingstimmar helt enkelt. Så det är en del. Men vi jobbar ju också med andra delar. Vi jobbar med vård. Eftersom vi också upphandlar boenden eller äldrevård och sånt, och försöker hitta bra lösningar där. Jobbar vi också mycket då med kanske språk, kurser på jobbet, och det gör vi även i byggbranschen, att man liksom har språkrelaterade kurser som arbetsmarknad och vuxenutbildningen står för att folk ska vara mer få möjlighet att utvecklas och kunna förstå vad en lift är på ett boende, eller vad en pogsvans är på ett bygge. Alltså, så att man har med sig rätt verktyg i språket. Det underlättar sen när man kommer ut. Så det är en sån sak som vi jobbar mycket med, och det tycker vi har varit A och O för att kunna göra de här små insatserna i samverkan med arbetsmarknad och vuxenutbildning inifrån oss på inköp och upphandling då. Att veta att de tar de här bitarna. Men jag tror att jag stoppar det. Det är 2 ganska skilda områden också som täcker ganska olika delar. Så jag tror att... Erik, har du är det någonting annat som finns i ditt förslag till riktlinjer för upphandlingspolicy som vi inte har berört tidigare? Nej, precis. Vi sitter ju och ser över Lunds kommuns upphandlings- och inköpspolicy. En revidering av den, och då tittar vi också på lydelser kopplat till detta. Och det som jag någonstans vill försöka belysa är just det att om man vill uppnå någonting på riktigt så handlar det inte bara om att ställa skarpa nivåkrav, att i så här många upphandlingar så ska vi ställa ett visst krav och så vidare, för det funkar inte riktigt så i verkligheten. Men om man belyser att man alltid ska beakta de här möjligheterna när det är lämpligt att nyttja den här typen av verktyg, så att vi vi tydligt belyser att det här är någonting som vi ska ha kännedom om internt, att de här verktygen finns och de kan vara jättelämpliga att arbeta med i vissa sammanhang.
det är då vi kan nå framgång. Det är inte helt ovanligt att liksom i policydokument att man liksom försöker lägga ribban ganska högt och säger att nu ska vi göra så här mycket, så många procent. Och min erfarenhet, och nu är jag ganska ny i Lunds kommun, men mina erfarenheter av den typen av tänk är att man lätt hamnar i att jaga statistiken då. Liksom. Hur ofta har man ställt det här kravet? Ja, det betyder ingenting om inte kravet har lett till någon typ av utdelning, någon typ av resultat. Det är resultaten vi vill komma åt. Så det är min förhoppning, liksom, att vi faktiskt jobbar med detta på ett realistiskt och proaktivt sätt. Liksom. Får jag respondera på det? För det har du har helt rätt i det utifrån våran erfarenhet. Så när vi började jobba med det här, alltså tidigt, då ställde man väldigt, väldigt skarpa krav. Och man fick ju utdelning. För det var ju med vite och allting, vilket gjorde ju att man anställde det man faktiskt blev tillsagd. Men vad vi också har sett genom åren är att när vi har ställt dialogkrav, alltså att vi förbehåller oss rätten och för ett samtal med näringslivet under avtalsperioden, då ser vi att utfallet blir mycket, mycket mer. Alltså vi får mer ut av det på grund av att de blir kreativa och skapar själva egna, alltså vi tar med deras tankar i vad de skulle kunna tänka sig att göra i en dialog. Och det är väldigt lukrativt. Ja, jag tror det är viktigt det sista du sa. Jag tror att när man jobbar ihop olika aktörer tillsammans. Jag har jobbat med ganska många både innovationsplattformar och annat. Men när man kör ihop både näringslivet, det offentliga och i viss mån universitetet också, så tror jag att man når betydligt längre. Jag brukar ibland säga att vi ska inte bara själva sitta och hitta på en massa saker i kommunen, utan ta dialogen, för det finns ju många kreativa människor som säkert skulle kunna ge oss input som vi inte ens kunde ana om innan vi började. Och när jag lyssnar på det så låter det lite som att ni har varit ute och hovrat runt lite bland bolagen och fått lite input. Därför då tror jag också att det är betydligt lättare att förankra det. Att man känner att man har varit med från början, och det som jag tror du är inne på här, att man inte bara får det pålagt sig, utan jag gör det faktiskt för att jag tycker det är kul, därför jag vill leverera någonting, jag vill göra något gott både för människor och samhälle. Och då tror jag liksom att då kan också företagen känna, om vi tittar på alla 20-30 målen som jag liksom ofta kopplar det till, att vi börjar uppfylla ganska många av de här. Och så tror jag faktiskt vi får ett trevligare samhälle också. Tiden rinner lite ut. Jag tänkte bara fråga Johan. Näringslivet är en viktig aktör, kommunen som arbetsgivare en annan. Vi har också politiken. Ja, men jag tänker typ att det vi håller på med här har ju liksom kommit i olika politiska skrifter. Det finns en stark politisk vilja att vi ska binda ihop samhället, och då handlar det ju både om de här kraven, men också att vi ska hitta liksom samarbete mellan den kommunala verksamheten och vårt näringsliv. Så att jag ser fram emot till och med att läsa Eriks upphandlingspolicy. Som jag antagligen binder ihop detta också. En kioskvältare. Vi hoppas på det. Med det så får vi tacka för detta webbinarium som har varit otroligt lärorikt på både teori och praktik, får man säga. Och spännande frågor att se fram emot i fortsättningen. Så tack för oss från Studio Stadshuset.